Här ska ni ha. Ge en applåd till Fredrik Dahl på trummen. Okej, det här är om en natt i Helsingfors. Yka, yka på nu. Jag skulle ut och köpa tidningen, det skulle bara ta en kvart. När jag kom hem ett halvt dygn senare, tror fan och undrar vart jag varit. Jag tror det började vid porten, att jag träffade en vän. Varken gammal eller särskilt ung, men han föreslog en sväng. Så vi stack in runt hörnet som en och ett mer. Medan tiden rann iväg, för oss var det annat som brann ner. Vi tog en taxi ner tillsammans, satt tillbaka halsa rent. En liten jävel vid mitt öra sa, nu är det nog för sent. Vi hamnade ner i centrum, det var någon slags premiär. Med välkomstdrink och puss på kinden, nästan alla var nog där. Fram så där vid fyra tiden, när man borde ha lagt ner. Så en jävel vid mitt öra, det var dags för något mer. Och sommaren var ljuv och vacker, jag var lika grann. Och tjejerna bredvid mig verkar tänka lika damm. De sa till mig de skulle bada, jag sa jag borde gå. En liten jävel vid mitt öra sa, nu får du passa på. Sedan fem, jag sa till jävel vid mitt öra att jag fick ändå en tidning med mig hem. Oh, yeah.